Som sagt, Mikael Bäckström heter jag och är verksam här vid Mittuniversitetet. Jag har med mig en platta här som jag tänkte skulle visa så småningom. Det man ska passa sig för när man håller föreläsning och dylikt är att komma med experiment. Så är det ju. Och det har man ju lärt sig en gång i tiden, men jag tänker ändå göra det så småningom här, så jag ställer lite försöksutrustningar bakom dig. Jag går ut på hur man trollar bort en professor med den här röda duken. Det är ett världsrekord som ligger där framme som jag ska prata om en liten stund. Så, för att återknyta lite grann till det här med att opartiskt kunna värdera ens egen opartiskhet, så kan man ju faktiskt göra så att man använder sig av tidsserier och så kör man tidsberoende observationer. Då får man lite större säkerhet kanske. Så ni märker så går det jättebra att starta upp min dator. Som tur var så låg vi en liten stund före här. Så att... Aj, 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 nu förstår jag vad det är. Skärmdelning. Så. Nu ska vi få bild. Ah, voilà. Ja, jag tänkte ge mig på konstarten att prata lite mindre schematiskt och kanske lite mer speciellt. Jag är ju verksam här vid Mittuniversitetet och är föreståndare då för det som heter Sports Tech Research Center. Och det är den senast utnämnda centrumbildningen vid Mittuniversitetet. Och jag tänkte först bara berätta lite få ord om mig själv och vem jag är och vad jag har gjort innan, men sen faktiskt koncentrera en hel del av mitt föredrag vad vi gör och hur vi gör det. Men först av allt så är det ju så att jag vill säga att de första bilderna kommer att vara oerhört opedagogiska. Det kommer att gå för fort. Jag kommer också prata väldigt fort på de bilderna. Men sen så lugnar det ner sig. Men det jag egentligen vill säga det är följande. Att vi har ju någon form av grattisdag idag. Någon nämnde cirkus förut och då kom jag på att det ser nästan ut som cirkushänder det där. Som klappar. Och förhoppningsvis så blir det väl så att ni då kommer att kunna klappa och applådera. Och den ni applåderar är förhoppningsvis då mig. Men jag kommer i min tur också klappa. Och den jag klappar för, det är laget. Ett resultat, att jag står här, är inte bara min förtjänst. Absolut inte, utan det är ju många som har varit med under många år. Under en karriär som man har haft som forskare. Och en stor del av medarbetarna är ju de som också har gjort resultaten. Som man faktiskt som då så småningom professor kan presentera. Så jag skulle vilja säga att jag är en kugge i ett mycket större maskineri. Och vi finns just nu då på det här Sports Tech Research Center. Vad har då jag gjort innan, min bakgrund? Ja, det här förstår ni ju enkelt, eller hur? Det här är ett system för totalautomatisk bearbetningsövervakning. Med kvalitetskontroll, dimensionskontroller, alltså vibrationskontroller och så vidare. Så min bakgrund egentligen är maskintekniker, civilingenjör i maskinteknik och sen därefter började forska just på, ska vi kalla det för då, sensorassisterade styrsystem i realtid. Och då kan det bli så här roligt. Och här ser ni, det här är ju inte dumt. Här ser man ju direkt att den där blå kurvan, den får inte sticka iväg hur mycket som helst. Därför att den röda kurvan kommer ner och styr. Och tittar vi då på den här bilden närmare så ser vi att det är millisekunder som det står här. Och vi vet ju att då en sekund är 1000 millisekunder. Så att på en sekund här så har det alltså skett väldigt många beräkningar och återstyrningar till en process. I det här fallet så var det fräsning.
Därifrån kommer jag. Sensorteknik, signalbehandling, reglerteknik, materialteknik, ja, den delen. Och så har jag hamnat där jag är idag då, på sportteknologi. Hur går det ihop då? Det blir värre. Därför att till slut så hamnade jag i träsket med neurala nätverk som maskintekniker. Det gick inte att styra med andra typer av inte fysikaliska modeller, inte semifysikaliska modeller, utan vi var tvungna att ta till helt syntetiska modeller. Och neurala nät är ett jättebra sätt att modellera när ingenting annat biter. Och då fick man göra så här först, att man tog en framåtmodell och så gjorde man en bakåtmodell av det. Ja, då var det klart. Sportteknologi då? Nu är det gratis. Det står ju i titeln, någonting som berör oss alla. Är det någon som har sysslat med det här någon gång? Är det någon som, inte det här då? Någonstans här känner ni igen er allihop, eller hur? Så det är klart att det är någonting som berör oss alla. Men det där är lite gratis om man tar det på den här bogen. Det sportteknologi handlar om oss, handlar om för oss är betydligt bredare än begreppet och idrott och sport. Och vad som inryms i det vi jobbar med idag. Det här är till exempel en sak som vi jobbar väldigt mycket med. Och nu börjar det på bli lite mer som berör oss alla. Vi jobbar inom centrumbildningen en hel del och har gjort faktiskt även innan vi blev centrumbildning sedan 2005 med projekt inom rörelse. Inte behöver inte vara idrott och kanske inte sport heller, utan rörelse för personer med funktionsnedsättningar. Som vi upptäckte ganska snart när vi tittade på all typ av utrustning och sånt som finns i samhället var väldigt påvert jämfört med för oss som då inte har funktionshinder. Ja, vi har alla funktionshinder mer eller mindre, men den här har vi varit med och tagit fram och det här är då en underbensprotes till en skidåkare på längd. Och den här är glapp nu, kolla. Vilken dålig kvalitet. Nej, den som använt den här har snarare slitit ut den. Den här har faktiskt varit med och tagit VM-medaljer med Helene Ripa. Och så förbjöds den sen. Men det var vårt fel för den var inte homogeniserad. Men det här är en typ av saker som vi sysslar med. Och för att kunna göra det här så behöver vi flera typer av, ska vi kalla det för, kompetenser och områden hos oss. Biomekanik är ju ett sånt område. Hur ska en sån här se ut för att en person som åker längdskidor på elitnivå, verkligen elitnivå, ska kunna nyttja den på bästa sätt? Kvinna, yngre, hade det varit män, lätt, korpulent, promenad, så hade det sett annorlunda ut förstås. Så att det måste vi veta. Sen måste vi veta hur ska den här sitta fast emot kroppen. Det vill säga människa och utrustning i interaktion. Och vi måste veta lite mer om hur vi ska tillverka den. Så att stora delar av den här har vi tillverkat på labbet. Underdel, fot, hållande del, även delar av insidan på den här. Så det sysslar vi en hel del med. Funktionshindersidrott. I stort sett så kan man säga att vi har den här typen av indelning på saker som vi gör idag och där jag har förmånen att vara en delmängd. Vi sysslar med sport och outdoor. Vi sysslar också med medicin. Inte därför att vi tyckte att vi borde göra det från början utan att vi faktiskt halkade in på spåret därför att det var tekniker som vi såg möjliga att nyttja inom medicin som vi hade. Och sen industri, inte att förglömma. Och en del saker som vi gör då är ju väldigt, väldigt nära kopplade i samproduktion med omgivande samhälle. Här har vi inte med någonting om sjukhus till exempel som vi är väldigt aktiva tillsammans med. Och även då namnkunniga sjukhus. Det var lättare att gå den vägen faktiskt, att gå via Akademiska sjukhuset, Lunds universitetssjukhus, Sahlgrenska, än att börja hemma vid. Men här ser vi också många av de andra företagen vi samverkar med. Det är en salig blandning av industriföretag och outdoorföretag.
Okej. Vi har byggt upp under en, ska jag vilja säga, en 13-14 års period unika laboratorier där vi kan bedriva då både vår forskning och där vi faktiskt också har en hel del undervisning och industrisamverkan. Så att några av de här labben kan nyttjas direkt av företagen hos oss. I det här fallet så är det ett skidlaboratorium som jag visar, ett textillaboratorium där vi har mycket verksamheter. Vi har ett labb som är landsunikt och kanske Europa-unikt och till viss del världsunikt också inom additiv tillverkning. Och det är det man då i folkmun idag kallar för 3D-printing. Och 3D-printing, det är ju, ska vi kalla det då, både en modefluga och en industriell revolution samtidigt. Så det gäller att hålla tungan i rätt mun när man egentligen då tolkar den här nya tekniken. Kan vi använda den i framtida samhälle? Vad kan vi använda den till? Jag och Carl har haft våra funderingar om vi ska skriva ut nya träd. Och det ska vi väl, Carlo? I alla fall så är vi Sverigeledande på det här idag. Och det är lite roligt. Mitt universitet är Sverigeledande på 3D-printing. Additiv tillverkning. Det var lite roligt att säga här, tycker jag. Ja, nej. Återigen, titta inte på mig. Ja, ni kan klappa åt mig, för jag klappar vidare så här. Det är många som jobbar med det här. Men det är jätteroligt att vi har kommit dit hän, faktiskt. Och vi ska vårda och se till att förvalta det. Men vad är detta? Den hoppar baklänges, råttan. Unika resultat, ja, faktiskt så blir det emellanåt. Med hjälp av den här additiva utrustningen och de delarna. Nu visar jag inga operationsbilder här idag alls. Men så har vi faktiskt lyckats åstadkomma ett antal implantat i forskningssammanhang tillsammans med bland annat akademiska och salgrenska och även då en del tandläkare. Där vi faktiskt har gjort implantat. Precis det här implantatet sitter ju inte i en människa som ni förstår. Men det här är ju en klavikel, vad är det, heter ju nyckelben. Och en kopia på det här sitter i person. Så att vi har ett antal implantat som vi har tillverkat och gjort för både käke och många andra saker. Även höftledsimplantat. Och det här är ju en timma i sig bara att förklara vad som är bra med de här då. Men det har gått så jäkla bra på ren svenska här så att de vi har forskat tillsammans med vill gärna köpa sådana här implantat. Och det har vi haft svårt att leverera som läroanstalt. Så nu har vi startat ett företag runt omkring det som ska göra implantat. Ibland blir det världsrekord. Och det är lite roligt. Det här är ett världsrekord. Det här är amorf metall. Vad är det då? Jo, det är en metall som inte har kristaller i sig. Och vad betyder det då? Jo, det betyder att det håller ungefär 10 gånger så mycket som rostfritt stål gör. 4,5 gånger så mycket som titan. Men det är också något annat som är spännande med det här. Det är i princip omöjligt att utmatta metallen. Och det är ju någonting som kännetecknar metaller. Att de har varit utmattningsbara. Och det är en av orsakerna till att vi inte har kunnat göra egentligen riktigt bra käkimplantat. Därför vi utmattar käkimplantatet, även om det är jättefint titan. Kanske 1,5 år så smäller det av utmattning. Men den här, den utmattas inte. Och en kort demonstration här då. Jag studsar en stålkula på stål och den studsar 1, 2, 3, 4. Jag studsar samma stålkula på amorf metall. Där. Vad betyder det här? Jo, det betyder att skulle man göra en bil som väger 1400 kilo idag så skulle den väga 140 kilo. Då kan vi prata energivinster om man skulle göra så. Men långt innan dess så ska vi naturligtvis kunna använda den här typen av metall för såna här saker. Då sätter vi inte in balkar längre i folk utan vi draperar skadorna med en metall som kan sitta kvar
livet ut. Så det är revolutionerande om vi kommer vidare med det där. Det där är ett världsrekord som inte var slaget åtminstone i fjol, 2014, på användarkonferens. Och våran grupp blev utsedda som världens mest innovativa grupp med additiv tillverkning med elektronstråle. Det har varit långa hängslen då. Ja, ja. Återigen, det är inte jag. Det är vi. Jag tycker det är viktigt att påpeka det. Titta här då. En vindtunnel eller en jättefläkt. En del av våran satsning är ju väldigt nära både textilindustri, idrottssport, men även då medicin. Och det vi såg ett behov av, det var faktiskt en ny typ av forskningsanläggning. Och den forskningsanläggningen, där behövde vi ett par olika storheter. En av storheterna, det var vind som vi kunde kontrollera över tid. Den här ser till att göra det. 124 kubikmeter luft per sekund. 200 000 watt. 2,2 ton tung axel som drar den där lilla fläkten. Huset är 25 gånger 10 gånger 8 meter. Som den här bor i. Så här ser det ut inuti om man kör en sån där iPhone-mojäng. Det ni ser är faktiskt ett av världens största rullband. Det är 5 gånger 3 meter stort. Vi har rullband på Mittuniversitetet förut hos oss på NVC. Men det vi ville göra här, det gick inte att förena med det rullbandet, för att vi vill också köra fukt och regn samtidigt. Så den här utrustningen kan vi kontrollera i vindtunneltemperatur till viss del, regn från rätt dugg till monsun, upp eller ner för spacke. Och vi kan även då kontrollera, vad ska man kalla det för då? Ja, temperaturen och den totala fuktigheten också som det strömmar runt. Vi kan även öppna dörrar och sånt där och köra. Vad ska vi med det här till? Och varför ska den vara så här stor? Jo, ska vi till exempel köra en rullstolsburen person som till exempel är då kör speed, en sån där snabbstol, så är de rullbanden som finns idag för små. Ska vi köra två personer samtidigt på cykel, skidor, om vi ska köra gånganalys eller löpanalys i sidled och sådana saker, så är det för litet. Det vi också kan göra här är att köra kläd- och klädesföretagsutprovningar. Där vi då kan utprova ett plagg ifrån så att säga scratch till det är färdigt. Gång efter gång efter gång. Om vi till exempel gör cellulosa-baserade textilier så behöver man ju utvärdera det på ett vettigt sätt. Skämt åsido, det här kommer att vara väldigt viktigt, och det är, just nu så är det väl en av de få vindtunnlar i världen som inte har fordonsanknytning och kommer så att säga rent finansiellt därifrån. Dock så har vi intresse från fordonsföretag som vi håller på och skriver ett projekt tillsammans med just nu då, i den här. Så här kan det se ut i den här när vi kör igång. Här är det faktiskt en svensk väldigt, väldigt känd klädestillverkare. Här utprovar man då två olika typer av tjocklek på tyger under arbete. Det här skulle också kunna vara en brandman, brandkvinna som testar den senaste utrustningen. Det går en lina ner i nacken. Via den så är det utpräglat, eller så är det ett antal temperatursensorer då som går ut på ställen där vi vill veta hur temperaturgradienterna ser ut. Och samtidigt så tas det då bilder med hjälp av VR-kamera för att se läckaget utåt. Hej, hej. Det är en av de här sakerna. Nu är det inget regn och sånt, utan det är en rejäl uppförsbacke bara, så man får svettas rätt rejält på den där. Så ska jag kunna stanna den där också. Där kanske. Här ser lite annorlunda ut. Här går det upp för Robin Bryntesson. Rejäl uppförsbacke ser ni. Och det här kan ju då vara naturligtvis en fördel då, att kunna ha vind samtidigt som man då gör en sån här stor arbetsinsats. Så tunneln är tänkt för väldigt många olika saker. Och där så tänkte jag säga tack. Tack så mycket. Är det någon som har någon fråga till Mikael? Det går bra att ringa in också. Det är någon som vill.
Ingen fråga. Nej, du kanske beskrev och visade så tydligt så att det varit helt klart. Ja, det tror jag. Ja. Vi säger tack så mycket. Tack så mycket. För ett intressant föredrag. Tack.